fait. Fucking purple gun B. Il est ganske kald, voilà, nice. Très bien. Très bien, nice. GG, easy boys. Nice, det er også window. Ja, vi håper ikke går. Åh, oh, det er nice. Bra. Ups, han er ute. Kjøk han. Du lønner kjøk. Det er høyre kjøk. Det är en apps alltså. Nice. Ute. Bra! Bra, grabbar. Bra. Nice, grabbar. Fan vad grej. Bra spelat. GG, bra spelat. GG. Grannparkerad. Ringer. Kommer. Ändå hus. I need slow. I need slow. Jag går fram. Jaha, minus 89 kommer. Två kommer, bomb. Jag backar. Stairs. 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 En till. En till. En till. Tetris. Vad fan också gått hulstiskt. Jättedåligt. It's on the site. You might even go to B now. Ja, oh, vänta, skön. Bara han har rökt alltså. Det var det sjukaste jag sett. Vad fan, det stod han och höll stegen för en kvart. En grön bakom gröna tåg. Då in. De kan ha hela pop också, va? Ja. Mm. Ja. Tack. Jävla bara gå in där. Ja, vi kör bara. Ja, en flarre. Flarre in. Du man. Ah, jag får. Två kommer, två kommer. Ja, kommer. Ah, ja. Oh my god. Tryckt. Backside. Nej. Han är uppe då. Mm. Oh, oh, ja! Så jävla snyggt! Två HP, hur fan lever du? Woo! Hur? Ja, de smakar, de kan gå Conny. Ja, de går två korta. Två korta, två korta, hjälp. Bomb är det korta. Ja. En till och korta. Kan man framme? Oh, en till och korta. Korta. Han är framme, B, han är framme. Ja, framme. Manny, sitter i smoke med autosniper. Bomb ligger Conny. Spock 23. Aktorn minne på B. Oj, hur gör han? Han är mitt och CV typ. En kvar. Kan gå upp, Conny. Ja. Såja! Nej. Vi är ett litet djur. En liten röd panda är du. Att jag får dö 37 gånger nu då. Du är så söt, du är så duktig. Hallå. Åh, oh, vilken blånga har 65 på oss. Pusha. Vem pushar korta? Var det inte alltså? Fuck! Ja, oh, alltså jag fattar ingenting. Jag fattar sken ingenting. Jag tror det är en sajt då. Trappa. I'm going to the bomb.
Oh, men alltså vad? Vad är det för skott? Jag laddar dem. Jag smakar mitten. Jag smakar korta nu. Som kört. Det är de close väggen. Men igen, men det är två runder i rad nu. Båda där. Arch. Main city. Bye. Kom här. Nej, jag har sån city. Vanställ någonstans. Ett spawn. Där. What's up, bitch? Alltså jag hade blivit så... Ja, det var ett ace där, va? Mhm. Ja, highlight. Highlight, ja, oh, reddit. Jag hade blivit så... Klipp fett, Jag har ingen nade kvar. Så... Har vi några smokes eller någonting? Åh, jag är så... Han ser borta. Oh my... Han är kort, jag har 30 meter nu. 66 på honom går ut. Vindra och söker. David, du går här. Riv fram in på. Oh! Ah. Här är jag och mina 13 HP. Det tror du? Nej, det gjorde han inte. Blind jävel. Jag ser jag dålig i dig. Vetter står en tjej med gula tänder. Han står checkers. Åh oh, nej, jag missar min. Jag vet inte om det är säkert homo som har. Jag smakar logga. Ja, gör det. Jag målar höga. Vänt, vänt nu. Jag är på den toppen. Okej, bra. Kolla höger. Jag har gjort 84 på en, 86 på en. Det kommer en nade från höger. De är typ höga, låga. Oh my god. 59 på sista. Åh, oh, va? Oh! Oj. Han fick mig i luften, han hoppade ner. Jag gjorde en simpel på botten. Oh. Det är det brutalaste som hänt i mitt liv. Fast det är bara en i min. Jag är så dålig på att smoka... Jag har inte smakat rot i alla fall. Jag behövde apps. Bra. Jag fyller hus. Bra. Det är inget mitt då. Stairs. Stairs, ja. Akta bakom dig, man får honom pusha genom bilen. Ja, jag vet. Pick me, stairs. Men till hus! Ja. Där kommer. En uppe stairs. Han dog. Vi kan gå B då, alltså, eller vart är du då? Jag är fast A. Åh, jag är gobben. Kommer den. Då topp med. Jag har ingen nades eller? Nej. Hoppar du ut så försöker jag trada dig. Vad är jag? Window man. Pussar. Oh. Var han? Ja. Ja. De har en AV för B. Slope. Fuck it, slope. Slope. Utanför där. Åh, oh, synd. Alltså, det är så jävla nära. Så otacksamt att han har två nades på sig. Ja. Oh.
Ammo. Dead? Oh shit, du kan vända tror jag. Fan Jagger, fast I trust good. Min text-to-speech är alltid lika rolig. Tack Emil! Du är fast och I love it. Nej, vilken jävla jumpscare! Spelar jag CS eller spelar jag Amnesia? Hello, motherfucker! Som en jävla scary movie! Nej, vi får skita i alla fall. Det är ju bättre än inget. Ah, kan man inte kasta en flash på rätt väg så? Check! Vi kanske borde köra på det här. Är mitten. Den är close. Ja. Jink, jag höll med jink. Ja, han går inte ut alltså. Han är mitten. Yes. Ja. Han är mitten typ. Åh, han dog. Ja, vad gör vi? Går vi då? Fanta save. Gå iväg. Du ser ju han som kastar. Kneel to the flame. Innan hans cast går av så ska du kneela. Ja, det bindat på G. Ja. Men ska man kneela och sen trycka på... Du ska kneela... Vad fan, nu är orbarna borta i? Ja. Är det för att vi har blivit träffade nu? Måste byta resetta nu. Okej, vi går på efter nästa. Run! Du, Len! Jag har ju sagt till dig vad du ska göra! Men jag får ju inte upp någonting! Men vadå? Target han. Har du inte fokus på honom? Jag har det! Jo! Du ställer hans kastbar. Nej. Men då har du fokus på fel! Druid of the flame! Ja, men de är ju två, finns men det är en med? Som kastar! Är du med nu? Mm. Har du fokus? Ja. Du ser att han kastar? Ja. Okej, då går vi efter den här. Ser du inte general? Neil before druid. Ja, dismountade ju. Du ska ju för fan göra det allt. Nej. Gud, det var roligt. Det är ju... Okej, efter den här går vi. Yes! Dubbel blink. Lockar du ut nu? De står still, spammar G, men han nilar inte utan han står där som ett jävla efterblivet fån. Jag har tydligen både svårt för både mig och karaktären jag spelar. Firefox.